30 sekunders coachen Kevin. Och idag så ska vi prata om multitasking. Jag har till exempel i detta nu en videokonferens med kollegor i Amsterdam, samt att jag utropade på en antikauktion i Pajala. Såld till den stora mannen i luvan. Ja, i alla fall, idag så ska jag lära dig hur du blir företagsvärldens motsvarighet till Ragnar Skanåker vad gäller just multitasking. Yes, no. Yes, you have to buy it cheap, then sell it more expensive than you buy it, yes. Yes, fax me later, yes. Jag ska ge dig två tips på hur du blir framgångsrik inom multitasking. Det första tipset, det är att du tittar på två TV-program samtidigt och på så sätt tränar upp din simultankapacitet. Ja, nästa objekt är någon slags, det är väl en dalapinne eller någonting. Mitt andra och kanske mer konkreta tips, det är att du driver ditt företag så nära gränsen till konkurs det bara går. Kanske genom att du med uppsåt saboterar affärsuppgörelser. Eller kanske att din partner anser att köpa aktier i guldcyklar är en bra investering. I alla fall, om du gör alla dessa saker så tvingas du, i och med att ditt företag gör det så dåligt, att ta för dig massa andra uppdrag och lära dig hur du gör dem samtidigt för att ha råd till brödfödan. Och sen, när du känner dig redo, så kan du återuppbygga ditt företag och kanske uppfinna någon ny sorts majonnäs eller aioli. För kom ihåg, multitasking är viktigt. Yes, no, you have to fax me. Yes, you have to fax me later. Yes, no, my computer is full. No email. Imorgon blir det igen.